Hej på er, Niklas här på Rackspecialisten. Jag befinner mig i Spånga Paddel där vi idag har fått äran att provspela nya Dunlop Rocket Silver. Rocket har vi i några andra färger också, men den här Rocket Silver är då den senaste och nyaste färgsättningen på racket. Det är ett rack som jag tycker rent designmässigt att de har lyckats väldigt bra med. Svart och klint med lite silverdetaljer, vilket gör det väldigt, väldigt stilrent. Det är ett rack som kommer med en rund utformning. Man jobbar här med en medelbalans på racket och en vikt på 360-375 gram. Kollar vi lite på uppbyggnaden av racket så har vi då en ram som många av de här lite rackarna som ligger lite lägre i prissegment brukar tendera att kanske bara ha glasfiber i själva ramen. Här har man faktiskt adderat kolfiber i ramen just för att göra den lite mer vridstyrd, lite starkare och lite mer slidtålig. Så lite mer solid racket helt enkelt, så väldigt skönt plus till Dunlop för att de har gjort det. Kollar vi på själva slagytan i racket så har vi då glasfiber, vilket är väldigt mjukt material som erbjuder väldigt mycket komfort och gör ju också att den blir än mer förlåtande. Kollar vi inuti så har vi även där då en lite mjukare typ av kärna, vilket även det gör att det blir lite mer skonsamt. Även om du kommer fel så kommer du känna att du får ganska fin bounce utifrån racket. Så väldigt hög komfort och förlåtande. Kollar vi lite på övrigt med racket så har vi då en lite speciell borrning av hålen som då ska göra att den greppar tag om bollen lite mer om du slår till exempel en slicead volley. Det ska också göra att precis där du träffar bollen på optimala sättet i racket som är i mitten av racket med tanke på den runda utformningen så ska du då få en lite mer solid och skönare träffkänsla. Kollar vi lite på hur Rocket Silver beter sig i banan då. Det här är ett racket som med dess runda utformning och med det här mjuka egentligen träffkänslan i sin helhet så är det ett väldigt komfortabelt racket som erbjuder väldigt fin precision, väldigt bra kontroll och väldigt bra känsla i spelet. Jag tycker i till exempel lobbar, då du ska droppa bollen lite fint över nät och komma fram eller då du ska spela med lite finess och lägga den mot buren eller stoppbollar eller liknande så får du väldigt fin precision och känsla i racket. Det är också ett racket som tack vare dess mjukhet gör att även om du är pressad, du kanske inte är helt hemma med padden än, inte har blivit helt vän med väggarna, om till exempel kommer i dubbelglas så kan du få lite problem. Då kommer du känna av mer den här skonsamheten att även om du kommer lite mer mot ramen så kommer den inte kännas så styv utan du kommer få en ganska bra skjuts utifrån racket och du kommer kännas ganska skönt och trevligt i själva träffkänslan. Så helt klart ett förlåtande och väldigt snällt racket mot dig som i grund och botten söker mycket kontroll, mycket precision och känsla. Kollar man på det offensiva spelet och du väl trycker på så tror jag att för dig som är lite mer nybörjare eller motionärspelare så tror jag att den kommer svara väldigt fint. Just då den är lite mjuk så gör det att det är väldigt lätt sugs in bollen och att du får en bra rekyl och fart utifrån den även om du inte slår sådär jättehårt. Många racketar på marknaden som är runda tenderar att vara lite mer topplätta. Här jobbar vi istället med medelbalans så balanspunkten får flyttas lite högre upp på racket. Och det här gör ju också att du får lite mer tyngd då du väl trycker på. Så helt klart helt okej även i offensiven. Även om jag tycker att det är precisionen och kontrollen som de har den absolut finaste egenskaperna. Då. Jag tycker också att man känner av den här uppbyggnaden av lite mer kolfiber i ramen. För den känns ändå jämfört med många andra lite enklare rackta på marknaden. Ganska solid och fin i själva träffkänslan. Vem skulle jag rekommendera det här racket till då? Jo, men jag tycker att det är ett jättefint racketval för dig som är ny på paddel, som vill ha ett väldigt skonsamt racket som då, även om det kommer lite fel till bollen, kommer hjälpa dig att få en skönare träffkänsla helt enkelt. Även då från min nät om du ska gå på offensiven. Jag personligen som spelat väldigt mycket och har ganska bra tryck i grunden kan uppleva att responsen blir lite slö i den. Så är du en väldigt duktig spelare, utan att ha hybris själv och säga att du är väldigt duktig, men har du spelat mycket paddel så kanske du kommer tycka att den blir lite för mjuk och blir lite slö i responsen. Men är du en nybörjare, vanlig motionärspelare så tror jag att du kommer få väldigt, väldigt skön touch, bra känsla med den i en förlåtande racket som är ganska allround i sin helhet. Men jättetrevligt att testa racket och kan absolut rekommendera. Som sagt, var väldigt nöjd med designen på den också ifrån Dunlop. Har du några mer frågor om Dunlop Rocket Silver så tveka inte att höra av dig till oss på Racketspecialisten via mail eller telefon eller ställ någon fråga i YouTubes kommentarerna nedanför. Tack så mycket för mig och lycka till på paddelbanan.